Har man ett konto på YouTube så kan man snabbt ladda upp en film med hjälp av iPaden. Eleverna kan spela in sig själva när de redovisar någonting eller bara tränar läsläxan. Får göra sitt eget uttal och så vidare. De kan dela den här filmen med dig som pedagog eller titta på den själv. Man behöver ju inte ladda upp filmen heller, men det är väldigt enkelt och snabbt att göra det. Och då kan du titta och göra en liten bedömning på det, vad de behöver träna på och så vidare. Och allt går väldigt snabbt, bara man har uppkoppling. Men det har de flesta hemma redan.